Vårt vackraste landmärke i Nykarleby, Sankta Birgitta kyrka, byggdes 1708 och fortfarande står hon stolt och ståtlig in vid älven. För att uppmärksamma jubileet besökte vi Sankta Birgitta kyrka för att få veta mer och lära känna vår kyrka lite närmare. Under sakkunnig ledning får vi se föremål som vi vanliga kyrkobesökare inte annars får se. Vi besöker platser där få församlingsmedlemmar har satt sin fot, både i kyrktornet och under kyrkans golvtiljor, den gamla begravningsplatsen som användes ända fram till slutet av 1700-talet. Välkomna med och lär känna vår vackra Sankta Birgitta. Liksom du speglar dig i älvens vatten, så är du själv en spegelbild av himlen. Du famnar dem som öppnar dina dörrar och ger dem tid för stillhet och begrundan. Att Gud är nära känner de som vågar se längre än till vardagens bekymmer. Du bär Birgittas namn, vår bön blir hennes, ett rop om hjälp att gå den rätta vägen. Du har ett viktigt budskap att förkunna. Din rikedom av bilder talar till oss. Bland molnen blåser änglar i trumpeter, i ljusens lågor stiger bön mot himlen. Hos dig är evigheten mera gripbar än ute på den lilla stadens gator. Och det som lämnat dig för himlens salar är nära oss som vandrar än på jorden. Hos dig vi finner tröst i sorg och motgång. Hos dig vi gläds åt livets största gåvor. Du är en fristad mitt i världens oro för oss som finns idag och nya släktled. Ja, den heliga Birgitta, hon var 1300-talets märkligaste person i Europa. Hon har ju till och med nu blivit förklarad för Europas skyddshelgon. En stormansdotter från Sverige som reste sen hon blev änka till Rom och gav order från Gud. Hon hade ju fått de här orden från Gud. Och hon gav order åt påvar, hon gav order åt kejsare, hon gav order åt kungar. Och stormän och vanliga människor också. Hon gifte sig som 13-åring med en 17-åring och de var båda lagmansbarn, hörde till de förnämsta ätterna i Sverige. Och när hennes man sen dog så då förmälde hon sig med Kristus. Hon hade många äktenskapsbud men hon ville inte gifta sig med någon jordisk man mera. Och i mitten på 1300-talet så då reser hon till Rom och är där resten av sitt liv. Och därifrån har hon en påverkan på hela Europa. Så mycket påverkan att hon har fått alltså kyrkan uppkallad efter sig här i Nykarleby. Hur kommer det sig att vår vackra kyrka heter Sankta Birgitta kyrkan? Ja, det märkliga är att den här damen i Rom, hon var känd här i det yttersta av de kristnas gränsmarker som det heter. För när hon hade dött så då ville man helgonförklara henne. Och för att hon skulle kunna helgonförklaras så måste man påvisa en mängd underverk i samband med henne. Och då hände sig till exempel här i Nykarleby att en kvinna som hette Kristina, hon hade varit sjuk i många år, men när hon hade bett om den heliga Birgittas hjälp och hennes man, och hon hade lovat tillsammans med granne att de skulle göra en vallfärd till Vadstena. Så då blev hon frisk. Och när de kom dit så då upptecknades det här tillsammans med 64 andra underberättelser. Vi har en underberättelse bland annat från Karleby
en 7-årig flicka hade försvunnit i skogen. Och hennes far lova, när hon hade varit borta så många dagar. Hon var borta 10 dagar i skogen. Och den tiden så var det vanligt med både björn och varg i skogen. Och när de åkallade Birgittas hjälp, så då hände sig plötsligt att den där lilla 7-åriga flickan, hon får se en ko i skogen. Och så börjar hon följa efter den här kon, och så kommer hon hem alldeles oskadd. Och tillsammans med grannar i Leppelaxby så reser de här 1375 till Vadstena och berättar om undret. Hur föddes den här vackra dikten om Sankta Birgitta kyrka? De två första raderna föddes mycket tidigt. De har funnits långt innan jag visste om att vi skulle fira 300-årsjubileum. De har legat där och grott. Och så kom vi då att få den här uppgiften att skriva den här boken. Och då tyckte vi ju att vi skulle ha en festdikt. Och vi funderade först på någon gammal dikt, men tyckte nog att när allt annat var nytt i boken, så varför skulle nu inte dikten också vara det? Och så började jag tänka på de där raderna där i början om speglingen i älvens vatten och att kyrkan igen sen speglar himlen på något sätt. Och så kom det ganska snabbt till de där övriga stroferna. Jag hade bestämt då att det inte skulle vara så där rim på hjärta och smärta, utan bara en rytmiskt rimmad dikt. Den är väldigt eftertänksam. Jo, den är eftertänksam. Och det är väl det som också talar till många. Att de känner igen sina egna tankar när de sitter och läser den. Vi tyckte att bland alla de människor som har varit här, det är säkert många högre potentater som har stigit in i den här kyrkan. Så bland alla dem så är väl Topelius ganska självskriven som exempel. Och då kan man ju ändå säga att det var mycket tidigt. Han var ju bara 14 år när han åkte iväg till Helsingfors för att studera. Men efter det kom han ju nog alltid på sina ferier. Och senare också på somrarna, så länge mamman levde, så kom han ju i allmänhet hit på sommaren. Och han gick nog ganska flitigt här i kyrkan. Men i dagboken kan man läsa om att det ibland blev okyrka. Det betyder att han inte gick i kyrka. Och också de gånger han kom iväg till kyrkan, så var det ofta så att han kom för sent. Och då fick man inte mera gå och sätta sig i familjens bänk. Varje familj hade ju sin egen bänk, damerna till vänster på kvinnfolkssidan och herrarna till höger. Utan då fick man gå upp på läktaren. Så han var nog väldigt ofta uppe på läktaren. Och när han var där på läktaren, så passade han på att spana in sina förtjusningar. Framförallt då hans mest älskade flicka. Och han visste ju var hon satt. Så att det var ju lätt att hitta henne. Och då beundrade han henne så där på avstånd. Var har du hittat de här texterna och berättelserna om Topelius? Jag har läst hans dagböcker, alltså hans ungdomsdagböcker. Och där finns nog inte mycket om kyrkan, ganska lite. Men han var nog ett barn också, det ska man komma ihåg. En gång kunde han inte gå till kyrkan därför han hade en alltför simpel paletå, rock. Och då tänkte han att när han då får en ny, så då ska han gå till kyrkan, för med ett nytt plagg ska man gå till kyrkan och inviga det. Första gången man har ett nytt plagg ska man inviga det i kyrkan. Och ibland kunde han då se, när han stod där på läktaren, under, det var ju rysk tid då, fanns det också ryska soldater. Hela gången var fulla av ryska soldater. De var kommenderade hit. Och han lyssnade nog mycket uppmärksamt till predikan. Och det fanns en pietistisk präst som hette Östring.
Och han var lite ledsen på honom, för han var mycket snabb med att Östring, alltså, var mycket snabb med att förbjuda dansen. Och Topelius tyckte mycket om att dansa. Det dansades mycket. De här ungdomarna dansade mycket. Och då sa han en gång då att tänka att bara en gång fördömdes dansen. Att det brukar vara flera gånger. Att kyrkan kom att betyda mycket för Topelius kan vi ju se i den här underbara gåvan som han skänkte till kyrkan. Berätta. Ja, 1890 så skänkte statsrådet Topelius, hans familj, en sån här vinkanna till kyrkan. Mycket fin, den är mycket vacker, den finns i boken avbildad så man kan se på den där. Och den har inskrift på både svenska och finska, för att Topelius var ju mycket intresserad av det finska och beskylldes ibland för allt för starka sympatier för det finska språket. Men han har det både på finska och svenska. Och han glömde nog aldrig sin barndomskyrka. Han var ju konfirmerad här. Han hade visserligen inte gått i skriftskola här i Nykarleby, utan han gick i privat skriftskola för sin kusin. Men det godkändes av prosten Snellman, tror han hette. Och han konfirmerade honom här i kyrkan. Det var en mycket stor andlig upplevelse för Topelius. Och så glömde han ju aldrig julgudstjänsterna här i kyrkan. Det var liksom någonting alldeles speciellt. I en gammal kyrka finns det väldigt många vackra interiörer, platser och föremål med intressant historia och bakgrund. Vi kan inte lära känna alla föremål i kyrkan, men några har vi valt att berätta mer om. Och vi börjar med den ståtliga predikstolen. Ja, den är ju målad i mitten på 1700-talet. 1757 började anställdes Johan Alm här för att måla eller för att slutföra de målningsarbeten som den tidigare målaren hade lämnat halvgjorda. Och det är rokokons tid. Det är det här behagfulla konstens tid. Och den tiden så hade man ofta man framställde ofta dygderna i form av kvinnogestalter. Och det var till exempel tro, hopp och kärlek och blygsamhet och liknande. När Johan Alm kom hit, så då kom han direkt från Stockholm. Han var 29 år gammal, en Vasapojke. Och jag har funderat mycket på hur han kunde komponera det här fina programmet här på predikstolen. Han har inte någon sån där fullständig genomgång av alla dygderna, det var ofta 10. Utan här finns också Kristus och Mose med. Och det är på de ställen som de som sitter i kyrkan ser allra bäst, de som är här längst fram. Där har vi Mose, han har lagens tavlor ovanför sig, han har ett kranium i handen och han har en stav som han pekar på, en kopparorm på ett kors. Och det här har ju alla sina symboliska värden. Vi har kraniet som visar på dödens och livets förgänglighet. Vi har lagen som visar på det riktiga livet. Och sen har vi kopparormen som ju är Gamla testamentets symbol för Kristus. Sen har vi Kristus här och han håller en våg i handen. Och i den ena vågskålen så finns det ett ymnighetshorn och en klubba. Och i den andra vågskålen strömmar Kristi blod från hans bröst. Och den vågskålen väger tyngre. Den väger tyngre än allt annat. Så den här bilden
säger väldigt mycket om kristendomens grundtanke. Om vi då tittar på det här, till exempel den här vackra baldakinen och som lär vara väldigt, väldigt speciell. Berätta just om det här timglaset, baldakinen och får. Ja, den här, ofta så har man ju den här baldakinen för att det ska höras bättre i kyrkan. Det blir ett ljudtak som gör att rösten hörs bättre. Det fanns inga mikrofoner och förstärkare den tiden. Och allra överst så har vi ju då ett lamm. Och det kommer från Stockholm. Det finns i böckerna berättat om att man köpte ett vitt trälamb. Det var året efter det att den var färdigbyggd. Den här. Det var 1754 som man köpte det för 48 daler. Och också en träduva. Men det intressanta är att alla de här målningarna här i taket, de talar med varandra och med oss. Där framme vid altaret så har vi en ängel som frågar, vem är värdig att öppna boken med de sju inseglen? Och sen kommer svaret att den enda som är värdig att öppna den, det är lammet. Och här har vi lammet som står med boken. Med boken som har de sju sigillen. Och ovanför sen svävar ju anden, det vill säga duvan. Timglaset, vad står timglasen för? Från början så hade det naturligtvis en helt praktisk betydelse. Det vill säga det skulle hjälpa prästen att hålla reda på tiden. Men sen så kom det ju klockor och annat. Och en tid så sattes det rent av i en skrubb. Det här fina, otroligt fina timglaset. Det är skänkt av en rådman här på 1750-talet. Det finns en tydlig inskription där bakom. Och i våra dagar så syftar naturligtvis timglaset på tidens flykt och det allvar som det medför. Det är ingen självklarhet att vi ska se alla de här vackra målningarna, för det är mycket här i kyrkan som har varit vitkalkat och vitmålat. Kan du berätta varför och när gjordes det här? Ja, det var på 1880-talet som kyrkan skulle målas om. Och man talar om att den hade ett snuskigt inre. Och den som var kyrkoherde då, han hette Wallin, han ingick i den arbetsgrupp som skulle restaurera kyrkan. Och då målade man det mesta väldigt ljust. Predikstolen målades också ljust, förutom bilderna, det blev kvar. Men allt det andra målades över. Alla de här texterna målades också över. Så att från 1882 till 1928 så var det där borta. Men det fanns sådana som kom ihåg vad som stod där, och när man restaurerade den sen 1928 så ville man ta fram de ursprungliga färgerna, och man var mycket noggrann med att försöka få fram just dem. Så att vi tror att kyrkan såg ut så här när den var ny på 1700-talet. Vi är väl många här i Nykarleby som har förundrat titta upp i taket och fundera, vad är det som är avbildat och vad står det och vem är det som trumpetar? Berätta lite om de här otroligt vackra och speciella målningarna i taket. Ja, det är änglar som har sitt budskap, och det är alldeles klart också en sån här mening med det här budskapet. Där strax vid överläktaren så står det strax, så som hjorten längtar till vattenbäckar så längtar min själ efter dig, o Gud, till exempel. Och det står med Karl den XII:s bibelord förstås, det är ju 1700-talets bibel som används. Och så finns det en bild där
som svarar på det här, det vill säga Guds svar på det här. Att på varje plats där jag låter mitt namn bli nämnt ska jag komma till dig och välsigna dig. Och det finns många sådana här saker som korresponderar med varandra här i taket. Finns den här typen av taken så här rikt utsmyckat någon annanstans här i närheten? Ja, det finns nog inte som jag vet om inte, utan de flesta som kommer hit så tycker att nej, men de tycker att det är för mycket. Men sen när de börjar se att det finns en mening med det alltihopa så blir de imponerade. Här finns tre äldre mässakar och det betyder då att de är från 1700-talet, två av dem åtminstone, och en är från 1800-talet. Och den som hänger här framme nu, så den är ju säkerligen 1700-tals. Vi har en röd som har årtalet 1726 inbroderat, och den här är så snarlik i utseende så man kan nästan säga att den är säkerligen nästan års gammal med den andra. Vi vet ingenting om de mässakar som fanns i den gamla kyrkan, för att i de protokoll som berättar om hur då kyrkosilvret räddades under stora ofreden så nämns ingenting om de här kyrkotextilerna. Så därför så antar vi nu att det är 1700-tal på de här äldsta. Och sen har vi då en del yngre mässakar. Vi har flera stycken från 1900-talets senare del. En vackert blodröd, en grön, och så har vi faktiskt den som är från första året på 2000-talet i de här förvaringslådorna här i sakristian. De här används då vid gudstjänster, alltså de nyare, de äldsta så används inte längre. Men de nyare används ju då i samband med de här förrättningarna här i kyrkan. Framför oss har vi en otroligt vacker dopfont. Och den är gjord av kantorn, eller ska vi kalla honom orgelnisten Gestrin, som tjänstgjorde här i ett halvt sekel. Under hela senare delen av 1800-talet och in på 1900-talet så var han orgelnist här. Han efterträdde så småningom av Majsun Kastrén. Och han gjorde den här dopfunten för han var en skicklig snickare. Och han snidade den här dopfunten och jag tror att han uppgav att han gjorde den på 3 veckor, om jag nu inte kommer fel ihåg. Och under lång tid så var den här ju den verkliga prydnaden här i kyrkan, sen som förföljde den och blev ganska illa åtgången. Men i början här på 2000-talet så renoverades den av Helge Hedman och nu är den ju återbördad till sin forna glans. Ja, den är säkerligen till och med vackrare än den var ursprungligen. Och varpå den här dopfunten ska ju sen dopskålen ställas. Men det intressanta med den här dopfunten är att där inuti när man skruvar bort den här mässingsbrickan så finns det testamentet som Gestrin lämnat i eftervärlden. På ett papper där så han skriver ner en förteckning över vilka präster som har tjänstgjort under hans tid här i kyrkan, vilka kantorer som har funnits här, jag säger kantorn och jag. Och sen så ger han liksom en sån här resumé över vad som har utspelats här i kyrkan när det gäller de anställda. Och så blickar han lite framåt förstås när han lämnar det här testamentet till eftervärlden. Men att det fanns där så det visste vi väl nog inte egentligen förrän vid restaureringen då när Hedman skulle ha löst den här brickan och börja titta inuti den vad som fanns där. Inte alla föremål i kyrkan som är guldpläterade och guldbeströdda utan det finns ganska oansenliga föremål men som har haft en viktig uppgift. Jo, det här är pliktepallen och den är egentligen kan man ju säga skammens pall. Den kan ju också kallas för skampallen. Och här fick de som främst då hade försummat att besöka gudstjänsten eller annars gjort något mindre straffbart brott sätta sig och sitta här under högmässan och balansera och vara utsatta för folks
föraktfulla blickar. Den här var i bruk ännu på 1870-talet, för då är den upptagen inventarieförteckningen och säkerligen använd. Men då var det ju en sådan reform inom kyrkan att både skampallar och pliktpallar i humanitetens namn utmönstrades ur kyrkorna. Och då blev den här ett museiföremål som den ju egentligen är idag. Skampåle hade också funnits här utanför. Jo, det fanns skampåle, men det fanns väl sockenstuga. Men skamstock har funnits här vid kyrkan och den var på yttre sidan dörren. Och där så satt ju då de som hade gjort grövre brott fast spända med fötterna i de här hålen. Och den här skamstocken så den lär ha eldats upp i sockenstugans kamin på 1870-talet då när den liksom utmönstrades. På båda sidor om altaret så har vi två otroligt vackra fönstermålningar. Vad handlar det här om och vem är det som har gjort dem och hur kom det till? Ja, om vi börjar med hur det kom till. Det var en folkskollärare som hette August Alnäs som var direkt efterkommande till de här Rivska kyrkobyggarna. Och för att hugfästa deras minne så ville han donera de här fönstermålningarna. Och det var i slutet på 1930-talet. Och så bestämde man att Lennart Segerstråle skulle göra dem. Och då, det var 1939, samtidigt som vinterkriget bröt ut. Och han berättade mycket själv om det här, att han rent av i början tyckte att kriget var så fruktansvärt och skulle han då fundera på fönstermålningar, det var så onödigt. Men så kom han på att det är just så här som det är. Jobbs öde, det här handlar ju om jobb. Det är Finland, hela Finlands öde och varje människa egentligen råkar ut för sådana här svårigheter fast det inte är lika svåra som jobb. Och det är ju jobbs situation som vi ser här på fönstret. När blev de klara, de här fönstren? Det blev klara 1940 och invigdes då. I det södra kyrkofönstret så har vi en helt annan berättelse. Ja, det är det som kallas för uppståndelsefönstret. Och Lennart Segerstråle berättar själv att det är det andliga uppvaknandet som här sker. Det är här nere så ser vi människor som håller på och får bort slöjan från sina ansikten. Och där överst så har vi den andligt vakna, den som är Kristustecknad, den människa. Och hela det här fönstret ger ju ett alldeles annat intryck än det här dystra jobbsfönstret. Inte alla föremål är gamla i kyrkan. Nytt förenas med gammalt sida vid sida. En av de nyaste föremålen är Helge Hedmans välgjorda ikon som har sin givna plats i kyrkan. Ja, det är Birgitta i en typisk position. Hon sitter och skriver. Hon får Guds uppenbarelser. Hon fick ju massor med uppenbarelser som skrevs ner. Det här fyller faktiskt fyra tjocka böcker. Jag har för mig att det är 4-5 tusen sidor. Och det där är översatt till svenska numera också. Och i de här böckerna så där finns alla de mest kända Birgitta-statyerna och Birgitta-målningarna som finns i Norden och Europa. Och det där har jag läst igenom först. Det var så jag började. Det tog ett halvår. Och sen hennes speciella attribut, det är boken och skrivdon. För hon skrev ner det uppenbarelse som hon fick. Sen var hon på många pilgrimsfärder. Hon gjorde alla de stora pilgrimsmålen. Hon började med Nidaros, sen i Compostela, San Compostela i Spanien
och så Rom förstås, där hon bodde i många år. Och sen när hon var just året innan hon dog, så var hon på resa till Jerusalem. Och det var ju det främsta av alla pilgrimsmålen. Och därför finns den här pilgrimsstaven och pilgrimsväskan med. Den här pilgrimsstaven, den har ett kors på ändan och det symboliserar abbedissastav egentligen. Hon blev aldrig abbedissa i sitt eget kloster, men hon grundade det och hon var liksom moder för det klostret i alla fall. På vilket språk är hennes, alltså de här originalböckerna skrivna? De är skrivna på latin, för att hon fick sina uppenbarelser, tror jag, på svenska. Men det var präster som direkt översatte allting till latin. Här i kyrkan så finns det 7 takkronor, ljuskronor. Och den som kanske är den vackraste så hänger här som nummer 2 vid stora gången. På den står det: Gud är till ära och hans heliga hus till prydnad haver sockne allmogen vid Nykarleby moderkyrka genom sammanskjutna frivilliga gåvor låtit uppköpa denna ljuskrona från Stockholm år 1764 medelst kyrkoherden Johan Remals och kyrkovärdarnas rådman Anders Mustins och bonden Jakob Bäcks trogna försorg och föranstaltande. Och sen finns då en ingraverat en del sådana bibelcitat som sen man kan slå upp i Bibeln och läsa vad de syftar på. Den största och finaste kronan här i kyrkan, så den skänktes av Johan Ryss Rent i den gamla kyrkan 1705. Och han var ju en mycket förmögen affärsman. Han var ju den som också skötte om till exempel att en del av det här värdeföremålen togs om hand i samband med stora ofreden. Och när han skänkte den här kronan så hade han nog en liten baktanke som han sen också kom fram med, nämligen att den här skulle föranleda honom att få en fin plats här under golvet när han dog. Och han fick också platsen närmast prästkryptan här under. På den här kronan, som då är den största och präktigaste, så står det så här: Gud är till ära och Nykarleby kyrka till prydnad haver handelsman äreborne och välaktade Johan Greksson Ryss med det smaka äreborne och dygdesamma hustru Margareta Peters dotter Roy förärat denna krona anno 1705. Och det betyder ju då att den här kronan så gömdes säkerligen under stora ofreden. Var vet vi inte. Och när den här nya kyrkan då byggdes 1708 och började inredas 1709, så då kom den här kronan att hängas upp här mitt i korsgången. I kyrkan finns platser som inte är öppna och tillgängliga för församlingsmedlemmarna. En sån plats är klocktornet, där klockan från år 1889 oförtrutet tickar vidare. Och där väggarna pryds av mängder av namnteckningar signerade av Nykarlebybor som på detta sätt låter sitt namn på pränt leva vidare. Mellantaket och vinden har man från den gamla kyrkan återanvänt bredar som fortfarande bär spår av de vackra kyrkomålningar som då prydde kyrkan. Även branden från 1929 har satt sina spår i kyrkan och ännu syns sotspår efter den ödesdigra branden. Thank you.
Under kyrkans golvtiljor finns en gammal begravningsplats som användes ända fram till sekelskiftet 1700-1800-talet. Och det här för att begrava präster och viktiga personer i den lilla staden. Fortfarande finns spår och lämningar efter begravningsplatsen. Och med det här lämnar vi viloplatsen och Sankta Birgitta kyrka för den här gången. Släkten har i glädje och sorg samlats i vår helgedom under kyrkans 300-åriga historia. Och så kommer kyrkan att berätta sin historia även för kommande släktled och generationer.